kan iskall som han sa. Ja. Sätt man i junior bredvid. Kolla med vaken. Ja. Och bollen! Han har varit ute på skridskor hela dagen. Han har pälsen på. Halva fotbollslaget spelar ju hockey. Ja. Det är bra. Vi kan bara skaffa andra i. Ja. Vi kan få hockey också ett tag. Ja. Och hockey. Nu har vi hockey med. Ja, jag har bara fått på det innan. Det är ju så sant att det är. Det var så bra för att kunna fall då här. Man visste inte från månad till månad vilka dagar det var. Ja. Ja, det var ju jättebra tid där ute. Jag kör ju till Axel i det. Det var ju jättebra. Jag vet att månad till månad kan jag säga tisdag till månad. Ja. Nej, där vet jag. De har ju en egen liten vikta för andra. Det är några lagar. Okay. Vi kör bollen. Bolla! Nu så, kom igen nu.